X-Wings flög iväg för att spränga dödsstjärnan. TIE Fighters ville skjuta dem ner. Deras kompisar som bor på dödsstjärnan ville nog helst inte dö. X-Wing och TIE Fighters flyger genom rymden och det känns som ett laserkalas. Känslan av ett laserkalas är bättre än känslan av att kräkas igen och igen och igen. En explosion, en X-Wingel dog, ställer om öl på denna krog. Nu är det för sent för X-Wing pilot att dansa och sjunga och döda mer. Men titta, titta upp i skyn, den årtusende falken dyker upp. Ett smyganfall, helt oförberett, och TIE Fighter sprängs sen efter en, efter en. Det där, vad fan, Luke Skywalker kan. Och han vill, nu när han kan. Han skjuter och skjuter och skjuter. Protontorped, den åker ner. Sen var det inte mycket mer med dödsstjärnan. Tusentals män har nu dött. Rebellerna firar med medalj, kalas och ceremoni. Och partaj, och partaj, och partaj, och partaj.